Ungefär samtidigt som vårens första blåsippor börjar dyka upp i backarna och du håller på med frösådder, så finns det faktiskt oftast redan nu en massa nytt att skörda just ute i din trädgård. Jordärtskockor till exempel, de brukar vara allra bäst att äta nu efter att de har fått stått kvar i landet över vintern. En del lök, som till exempel purjolök, går faktiskt ganska lätt att övervintra. Passa på att samla in dem nu. Och vad är godare än vårens första nässlor? Kirskålen är både älskad och hatad. Men det är inte många saker som slår den i nyttighet. Och det finns massa gott att göra av den. Den vackra skogsskräppan, ja, den börjar redan titta fram tidigt på våren. Glöm inte även alla andra perenna grönsaker som du kan samla in just nu.